Prova nya Milda Choco. Gjord på äkta kakao och mjölk. Hela familjen gillar det. Både de små och de lite större. Nya Milda Choco. Gott på mackan. Mums på mackan. Prova nya goda Milda Fruity. Gjord på riktig frukt och mjölk. Det passar lika bra som pålägg. På mackan till mellanmål, till skorpor och till matsäcken och till pannkakan. Okej, låt oss säga att hela familjen gillar det. Både de små och de lite större. Nya Milda Fruity. Gott på mackan. Mums på mackan. På milda.com kan du läsa mer om Milda Fruity och Milda Choco.